Veckans Sparpod. gästas av Maria Hedengren. Hon är VD på börsnoterade Readly, mer känt som den här magasintjänsten. Och vi pratar tillväxtresa, lärdomar under tiden här nu som börsnoterat och vad är ambitionerna framåt? Ganska lärorikt samtal för dig som är intresserad av att investera i just tillväxtbolag. Nu tycker jag vi tar och kör igång. Det är jättekul att ha dig med här i Sparpodden. Vi ska prata Readly, vi ska prata magasin, ni är snart ett år på börsen. Hur känns det? Ja, sedan september i alla fall. Ja, Drygt ett halvår. Ja, lite, ja. lite mer än ett halvår. Ja. För då såg vi. Och det, det gjorde vi. Det känns nästan som en annan tid och värld, men så länge sedan var det faktiskt inte. Nej. Hur känns det så här att vara börsnoterade? Ja, men Det känns bra. Ja. Det är Att börsnotera sig var ju en... Det är ju en jätte event, en väldigt milstolpe och man jobbar som en galning eh, och eh, väldigt mycket fokus på det naturligtvis. Eh, och nu, även om det var en väldigt kul upplevelse, så är det lite skönt att det är över, så nu, nu är det bara tusen procent på businessen på dagarna. Så att, ja, för det, det är mycket som behöver fixas inför en IPO. Det ska ja. vara prospekt och det ska pratas med investerare, ja. vilket kan ju ta lite tid ifrån det som är faktiskt verksamheten. Mm. Att skapa en, mm. tjänst, en fantastisk tjänst för att läsa e-magasin. Kan inte du berätta lite med dina ord? Jag tror att de flesta vet vad Readly är, men berätta gärna med dina ord. Vad, vad är Readly? Readly är eh, den Europaledande eh, prenumerationstjänsten för digital magasinläsning. Det är en All You Can Read-tjänst för bara 99 kronor i månaden, så får du läsa precis hur mycket du vill av omkring 5 000 titlar från eh, 11 länder. Och eh, I eh, senaste kvartalsrapporten så redovisade vi 397 000 fullt betalande prenumeranter. Ja. Eh, så vi finns Egentligen på alla kontinenter. Vi har läsare i 50 länder, men vi är aktivt, eh, aktiva med marknadsföring och lokalt och internationellt content i 11 marknader i och utanför Europa. Ah. Har du dragit den pitchen någon gång förut? Ganska många <laughs> gånger. Jag försöker variera jättebra. mig lite. Men, det är helt okej. Okay. Ja. Ja, Jag fattar att det är den vanligaste frågan du får. Ah. <laughs> Nej, men ja. Ja, ganska. Ja, men den, men var det... bra. den är bra! Det är, ju, mm. det är ju som, om jag får kanske uttrycka det, lite som ett Spotify för magasin. Så kan man säga. Eh, eller det, är det helt... nej men Det är mycket liknande mekanismer, att vi är en, en plattform för content från idag 900 förlag. Mm. Ja. Det finns likheter och finns olikheter. Likheterna med Spotify och kanske ett fast pris, och Netflix och andra typer av tjänster. Och För det får du konsumera precis hur mycket du vill. Det finns också olikheter. Jag tror om du tittar på musikbranschen, så även om det är väldigt många olika artister, så är det ändå koncentrerat till lite färre musikförlag. Och Magasinbranschen är mycket mer diversifierad på det sättet. Många fler förlag eh, som, inte, som är lite mer lokala eh, i mångt och mycket. Så att vi har ju samarbete med 900 förlag idag. Ja. Ett, ett exempel då skulle vara Universal Studios som säkert har många artister ja. eh, globalt, mm. medan många magasin kanske ja. är ett förlag i Sverige, ja. bara gör för svenskar ja. inom heminredning mm. och sen kan det vara någon annan motsvarighet mm. i Tyskland. Eller Precis. Så. Och då, För ert jobb så blir det ju att ha en relation med alla de här förlagen. Mm. För Det är de som bidrar med innehåll. Ja. Hur, hur funkar den? Vad, vad har de för incitament att eh, vara på Readly? Ja, vi har en fantastisk relation med alla våra förlag. Vi har ju stadigt ökat ända sedan vi lanserade 2013. Eh, och I början eh, då var vi en ganska ny företeelse och ett nytt företag, så då, vissa förlag tog lite längre tid att övertyga, men idag så är det många förlag som knackar på vår dörr eh, istället. Så att det, det är lite förändrad dynamik och många fler förlag ser fördelarna med Readly och med digitala strategier. Och, hur det fungerar, varför de vill jobba med oss, det är flera saker. Dels så får de naturligtvis en helt ny intäktsström. En del förlag har gjort studier på om vi kanabaliserar på deras existerande prenumerationsbas, och de har kommit fram till att det är väldigt, väldigt låg överlappning. Så vi når mycket nya läsare åt dem. Idag till exempel 20% av alla öppna titlar är från internationella Eh, magasin, så att eh, svenskar som läser 20 av innehåll från andra länder, och även UK och Tyskland, så att det är mycket värde för läsarna att hitta internationella titlar, och det är ju läsare som man inte når nödvändigtvis som, som förlag annars, och de har ingen ytterligare kostnad för att finnas på oss, utan de har redan producerat innehåll som de, som de skickar till oss. Så intäkter, eh, nya läsare, Ökad räckvidd som de kan använda också i sammanhang för att sälja sina annonser. Det är ju en viktig inkomstkälla för dem, annonsförsäljning. Sen så har vi ju väldigt mycket datainsikter som vi delar med förlagen, som de använder för att vidareutveckla sin förståelse för läsarna, för hur annonserna går, för vilken typ av innehåll och omslag och så där som uppskattas mest. Så att det är ju också en vi stöttar inte bara deras eh, affär direkt genom nya färska pengar eh, utan de kan också utveckla hela sin affär med hjälp av den här datan. Då. Jag tänker att det är just den där sista punkten som är ganska spännande. för Jag får, idé, eller jag får uppfattningen av att magasinbranschen, likt de flesta, är, är, är lite trögrörlig, kommer ifrån att ha fysiskt distribuerat tidningar. Och tänk tänkte när man producerar ett magasin, den är hundra sidor lång, du har ingen aning om hur mycket läser de, vilken sida Nej. läser de? Men via er tjänst så kan de ju faktiskt få då data på vem är läsaren, vilket kön, vilken ålder, vart bor den geografiskt, ja. vilka sidor läser de, vilka sidor läser de mer? Vilka ja. sidor läser de vi mäter ju varenda sekund som någon stannar på en sida. Ja. Så vi vet precis vart de stannar och läser mycket och vart pikar det och så där. Vi har utvecklat en, en väldigt sofistikerad datatjänst. De har haft viss data sedan tidigare, men den var lite mer, man måste ladda ner den i deras backend och stoppa in den i Excel och studera. Nu har vi gjort den, det är ett BI-verktyg egentligen, en dashboard, där de får väldigt precisa insikter. De kan vrida och vända på, på all läsning, varenda sekund i plattformen, i olika grafer och jämföra, till och med benchmarka. Eh, hur deras titlar går i förhållande till eh, hela kategorin globalt eller lokalt i sitt land. Så att jag, Har jag en eh, trädgårdstidning så kan jag se hur väl presterar den i förhållande till alla trädgårdstidningar i Sverige eller alla trädgårdstidningar i Europa. Ja, ah, just det. Mm. Men för det. Jag tänker den där datainsikten är ju otroligt viktig för dem. Sen, det de kanske då känner är att ja, men vi kommer ifrån att ha den här fysiska tidningen, vi gillar den, vi gillar trycket, vi gillar känslan av att bläddra i det. Märker ni att de är lite konservativa där generellt sett, att ta emot lite att våga distribuera digitalt, för det blir ju en annan upplevelse. Menar du det... om förlagen? Ja, för jag Först... tänker att förlagen har en idé av att deras läsare gillar den här magasinkänslan. Ja, och... I viss utsträckning tror jag att de har rätt. Jag tror att eh, vissa typer av titlar eh, och vissa typer av läsare, tror jag kommer att fortsätta att, eh, att läsa eh, upplagor eh, under lång tid. Eh, jag tror inte den dör imorgon, om någonsin. Eh, däremot så ser vi ju tydligt att totalt sett går konsumtionen av print ner, eh, därför att fler och fler konsumenter föredrar att läsa digitalt. Och, eh, man har den alltid med sig på iPaden i fickan och sådär där. Och, eh, mer och mer förlag är, eh, har väldigt stor insikt i, och är i sina digitala strategier också. Att de finns i många olika kanaler. De har print, men de har också en egen webbsida. Vissa har till och med en egen app och de finns på Readly. Så att vissa förlag och andra sidan finns bara digitalt. Det tycker jag är jättekul. Det finns ett antal titlar nu i Sverige, bland annat, som bara finns på Readly. De publicerar bara digitalt och bara på Readly. Mm. Så att det finns, och sen så finns det allt däremellan. Några är superfokuserade på att bara vara på Readly. Och så har du några gigantiska mediehus här borta, som finns på väldigt många olika ställen. Och så har du allting däremellan. Då, så att, och på tal om det här med content, för det är mm. det som är lite eh, det allting handlar om. Hur mycket, för En vanlig strategi för många av de här större netflix så ja. är det ju att producera eget content. Mm. Är det en väg som ni går också, eller kommer att gå framöver? Eh, vi får se. Jag tror, för det första, är så här, grunden i värdet av Readly, det är mängden, ja. eh, det är bredden och djupet. Vi har inte bara en eller två biltidningar, vi har 350. Eh, ja, eh, eller 20 golftidningar, eller jag vet inte hur många fisketidningar och så vidare. Och, eh, så att på det sättet så blir enstaka, som en TV-serie som Game of Thrones, eller något. Det, blir inte, det är inte det som är det största värdet i Ridley utan det är mängden. Mm. Men med det sagt, så har vi idag ungefär 60 exklusiva titlar, som bara finns på Readly. Men vi har ju inte egna journalister eller eh, contentproducenter utan vi gör samarbeten då med, med våra förlagspartner som gör specialutgåvor eh, för Readly. Som jag sa nu på senare tid, ett antal förlag, som bara finns på Readly. Vi lanserade eh, en tidning, som är producerad av ett eh, svenskt företag, som heter Gesin. De har en gacintitel sen tidigare, och nu senast lanserar de en föräldratitel för mammor och pappor, för barn i olika åldrar och sådär och den finns bara på Readly och de finns bara digitalt generellt sett. Så att, eh, mm. Det är en spännande utveckling tycker jag. Ja, men okay, Det finns en annan, ett annat konsumtionsmönster än ett say, HBO och Netflix, men hur, hur ser det ut hos konsumenten, användaren av Readly? Hur många magasin i snitt brukar en person läsa? Eh, I snitt ungefär 13 Eh, magasin i månaden. Eh, I genomsnitt läser folk ungefär åtta timmar i månaden. och eh, eh, Så mycket som 43 procent, eh, av alla våra aktiva användare använder Readly varje dag. Det är väldigt högt för en tjänst som Readly, för att eh, om du jämför med Spotify eller Storytel och så vidare, så har de lite högre, men då kan man göra det. Man kan lyssna på saker samtidigt som man gör andra saker. Ja. Eh, och, eh, min son han somnar med Spotify på, och andra lyssnar, de somnar gott när de lyssnar på en ljudbok. Ja. Liksom. Eh, men Readly, det är aktivt användande på ett helt annat sätt. Eh, inte samma dual screen eller multitasking-miljö. Eh, så 43 är extremt högt, eh, skulle jag vilja säga. Eh, så att och visst det är det bara magasin, det är ju inte nyhets... Vi har dagstidningar. Jag har dagstidningar också. Eh, jag ska säga, I Sverige har vi haft länge haft Expressen och några till. Eh, men sen eh, ungefär 12 månader tillbaka så har vi börjat addera eh, mycket mera dagstidningar. Okay. Eh, vi började med UK i maj eh, förra året och där har vi adderat eh, ett gäng dagstidningar och eh, vi har stora titlar i Tyskland som Bildt till exempel från Axel Springer. Så vi har väl över 40 titlar i sju länder idag. Ja. Uh, och vi, vi är en magasinapp, det är där majoriteten av vårt content finns, men det är väldigt bra att komplettera med dagsnyheter. Ja. Uh, och, uh, det driver också engagemang och för oss är det viktigt att se att det finns någonting uh, intressant för läsarna uh, varje dag. Uh, vissa magasin, uh, om mitt favoritmagasin kommer ut en gång i månaden, så vill vi att det ska finnas anledning att gå in, inte bara en gång i månaden, Nej. utan varje dag. Och dagstidningar märker vi ökar lästiden och ökar frekvensen. Mm. Och då får man också ett väldigt fint stöd för long-term retention och att som trial konvertera till full-paying och så vidare. Ja. En fundering som bara slog mig är ju att Ja, men som användare så vill man ju, man har sitt favoritcontent, man mm. kanske är intresserad av inredning eller fiske eller vad det nu än är. Men sen kan man ju ha sina favoritjournalister eller skribenter som man gillar. Har ni, kurerar ni ihop innehåll? Kan ni liksom bryta ner delar av magasin? Eller blir det lite då att ni är inne på och Mixa med det som är förlagets egna arbete? I Sverige, och UK och Italien har vi lanserat en artikeltjänst. Då är det humankurering. Vi har en editor som sitter och plockar intressanta artiklar. Ja. Men det är någonting som vi absolut kommer att vidareutveckla. Det rulla ut till fler länder och göra Eh, mera eh, volym och eh, mera rekommendationer och sådär. Så det är någonting som vi, vi fokuserar ju rätt mycket på produktutveckling eh, och det är en sån sak där jag eh, tycker att vi ska satsa och vi kommer att bli mer sofistikerade. Och, eh, jag tänker att det är lite nyckeln jag, för att locka eh, ännu, ännu fler. Ja, Hela tiden ha den här, ja. den här Eh, aktuell, att det liksom pingar till i mobilen ja. och iPaden, att nu är någonting nytt, här är någonting anpassat för dig, ja. så här kan du konsumera ännu mer. Så att man blir lite dragen in i... Ja, och det handlar ju också om att väldigt tidigt när du provar Readly, eh, se ja. hela potentialen i Readly på ett väldigt lätt sätt. Eh, vi märker ju att med tiden så läser eh, folk mer och mer och mer, för att ja. med tiden upptäcker de, oj, men den här tiden, och gud, och här fanns det ju något annat intressant. och så, så får man de här vanorna. Ja. Eh, och I början, eh, då är det viktigt att väldigt tidigt, bara under första veckan, se till att presentera väldigt mycket eh, innehåll, så att man eh, orienterar sig snabbt som ni, ja. ni använder. Ja. Det är ett otroligt spännande arbete. Jag tänker ändå, jag måste fråga i och med börsnoteringen. Det var ju ändå lite så här skriverier kring en del förlag, Bonnier och Allje, Allers, som sa upp ett litet tag men sen hoppade tillbaka. Hur ser relationen ut med förlagen? och är, är det där vanligt att en del hoppar av för att testa en annan väg? Eller? Hur ser det ut? Liksom? Vi har väldigt bra relation med våra förlag idag. Det är eh, hittills eh, väldigt ovanligt att eh, förlag helt hoppar av. Ja. Eh, det har hänt eh, vid några enstaka tillfällen historiskt, att något större förlag har eh, tagit en paus eh, och eh, var borta något år och sen faktiskt kom tillbaka. Eh, och, eh, vad det gäller Aller, så hade vi ju en jättebra diskussioner och ja. De kom fram till att de ville fortsätta med oss, så de är ju kvar. och Sen finns det flera förlag som periodvis experimenterar med olika titlar. Plocka bort en titel, sen lägger den tillbaka. De kanske inte lagt ut allt sitt innehåll på Readly, utan testar lite olika varianter. Men, men det som är, vi har ju uppnått en, en storlek nu och en skala där vi 11 marknader jobbar med 900 förlag. Så att eh, vårat innehåll och vårt värde för läsarna står och faller inte med enstaka förlag. Eh, och Vi har ju också, man kan ju vara flera eh, läsare på en och, samma, eh, en och samma betalt konto. Upp till fem eh, användare i den kan du ha på, på en prenumeration. På en readly prenumeration? Precis, och vi har ju, eh, vi har... Eh, Bamse och serietidningar, och vi har eh, olika sporter, hälsa, fiske, skidåkning, mode, kändisnyheter och allting. Så det finns någonting för hela familjen, och vi ser att det, det är ungefär 2,5 användare i snitt per betalande konto så att, Det gör ju också att om en enstaka titel försvinner för någon i familjen så finns det ett fint värde kvar för, för hela familjen. Ja, ja. Och det, så det är en naturlig del för lagen, ja. de vill experimentera med hur de kan maximera sin Precis. läsnings och liksom, räckvidd. Ja. För er handlar det om att ha ett så brett utbud som möjligt, så att om någon faller bort så finns det ändå fortfarande ganska mycket content. Ja. Då, då blir det lite på förlagen också att försöka tävla mot varandra och skapa så bra content i ert ekosystem ja. så att man sticker ut. Mm. Ja, men så, okay. det, det, är ändå, det, det kommer att vara naturligt att förlagen vill... Ja, och det var inte första gången och det var inte sista gången, men det är eh inte så frekvent förekommande, men, men det kommer ju säkert hända någon gång igen. Alltså, och det är, vi vill inte att något förlag ska lämna, naturligtvis, eh, och, men, men om det händer, när det händer, så det är en del av våran affär. Ja, alltså. ja. Och jag tänker att vi ska prata lite siffror och intjäning, så där. För, för förlagen så eh, de, får en del, de får en del av kickback från den här prenumerationsavgiften som användarna betalar beroende på hur mycket de läser deras magasin. Ja. Och visst är det, om man läser lokala, alltså jag som svensk läser svenska magasin så får de mer kickback än om jag läser UK-magasin. Det stämmer. Och sen då, du är påläst. Ja men jag är inte påläst ändå. Jag är själv en användare av Reader ja. jag tycker att det är fantastiskt. Ja, kul. Just för att man kan få så mycket innehåll. Ja. Och, jag tänker för er då, eran intjäning det blir just att ha så många prenumeranter som möjligt. Så, ja, ju, fler, ju mer då får ni behålla. Ja. Och Nu är det ungefär då 370 000 prenumeranter aktivt betalande. 397 var det 397 i slutet på till kvartalet. Ja. Ah. Och sen tycker jag det är kul också just det här att vi har så många användare. Ja. Eh, så att Vi närmar oss ju en miljon användare ändå eh, eftersom vi har i snitt 2,5 användare per betal, betalande konto. För att ah. 397 000 det är eh, betalande konton. Ja. Eh, och Sen har vi också alltid ett gäng användare som är under en gratis prövoperiod och de räknar inte heller med i det. Eh, så att, Aj, okay. Men så ungefär en miljon användare? Ja, omkring där. Ja, omkring vi där. Ja. Och, eh, nu har ni varit börsnoterade i ungefär ett år, omsättningen ser ju ut att öka, ni ökar ju antalet prenumeranter och så vidare, men kostnaderna hänger ju med därefter. Kan vi inte bara snacka lite om vad är den långsiktiga strategin. Ni är ett tillväxtorienterat bolag där ambitionen är också att ni ska göra negativt rörelseresultat. Ja, det är helt i plan just nu. Ja. Alltså, vi har ju tre kommunicerade finansiella mål. Det är dels att fortsätta växa omsättningen, intäkterna med mellan 30-35 per år på medellång sikt. Och att vi ska öka vår bruttomarginal. Idag har vi ungefär 33 procent och 2017 var den 26, så vi har redan en stadigt ökande bruttomarginal. Eh, men på lång sikt så tycker vi att den kan nå åtminstone 35%. Ja. Eh, och eh, Sen har vi sagt att positivt ebitda inom ungefär 4-5 år, då börjar det bli dags. Just nu prioriterar vi eh, investera i tillväxt i närtid eh, och eh, lönsamhet kommer lite längre fram. Och vi, vi, tittar ju på, när vi tittar på om vi gör ett bra ekonomiskt jobb. Eh, om, om, om de investeringar vi gör, eh, make sense då tittar vi på egentligen varje användare eller varje grupp av användare, vi pratar om cohorts. Eh, är det bra avkastning på den kostnad vi hade för att ta in dem, ja. LTV jämfört med, lifetime value jämfört med förvärvskostnad. Ja. Snarare än att titta på, hur ser vår PNL ut i enstaka kvartal? Utan det är ju unit economics på varje användare, som, som är måttstocken på om det finns lönsamhet längre fram i takt med att vi bygger volym och skalar vår verksamhet. Ja. Och Sen mäter ni ju den eh, genomsnittliga intäkten per användare också och den ser väl ut att gå upp ganska bra också. Ja, den har gått upp de senaste åren. Ja. Och, och, och hur mycket, Du sa omsättningsambitionen är 30-35% mm. per år. Hur, hur har tillväxten varit historiskt? Vi har ju levererat eh, tre kvartalsrapporter hittills och de har alla varit enligt det vi har kommunicerat. Ja, på rullande eh, 12 månader? I kvartalen. Okay, per kvartal? Ja. Förra året på helår så växte vi med 33 procent. Okay, ja. ja. I första kvartalet i år så växte våra fullt betalda prenumeranter med 37 procent year on year. Okay, ja. Och en omsättning som växte med 32 procent. Så att vi ligger väl ja. i linje med våra finansiella mål hittills. Och Europa är just nu slagfältet. Det är där ni är aktiva som mest antar Du inledde med att säga att ni är Europa ledande. Ja, och ja, vi har ju gått in, senaste länderna vi gick in i var Australien och Nya Zeeland. Ja, ja. Det var i april, mitt under första vågen av pandemi förra året. Och, så det är fortfarande väldigt tidigt skede skulle jag säga. Och ganska, grejen när vi går in i nya marknader är att hela branschen globalt är omogen och det gör att ofta när vi går in i nya marknader, så är vi bland de första eller först. Så att, det gör att när vi går in i ett nytt land, då är det för att det ska liksom, bidra materiellt till tillväxten på lång sikt, för det tar tid att bygga upp eh, allmän eh, kännedom om tjänster som den här och Readly som brand. Och, eh, vi driver ju på liksom, en, ett digitalt nytt konsumtionsmönster när vi kommer in. Men jag skulle säga att USA har vi funnits i ett antal år också. Och det, vi har ju tre kärnmarknader. Det är Tyskland där vi är störst. Då. Ja. Där var 38 av vår omsättning kom från Tyskland i Q1. Okay, ja. och sen så har vi Sverige och UK på vardera 23 och sen kommer resten av världen därefter. Och bland, vi pratar om secondary markets, då, där USA Bland annat, alla länder växer fort, men USA har ju en enorm, liksom Tyskland, och så där, en enorm potential i fråga om ren befolkningsmängd. Ja. Och hur så många som att, läser idag, ja, vilket är ganska få. Då. Ja, så att det tycker jag också är en, en, en av våra riktigt spännande länder just nu, för vi växer rejält i USA också, även om det är från lite lägre nivåer än våra kärnmarknader. Då. Ja. Så att det, vi, vi finns i Både i och utanför Europa. Okay. Och hur, hur ser konkurrenssituationen ut? Finns det någon annan global spelare så som er, eller är de ofta mer lokala? Det finns, det finns mest lokala och så finns det internationella spelare. Och, eh, de internationella spelarna eh, kan täcka ett antal länder, men jag skulle säga att det är ingen idag annan aktör som vi möter head to head på samma sätt. Nej. Eh, så att om du tar, eh, vi pratade om USA, Apple News Plus till exempel, de lanserade för två år sedan. Eh, och det är en liknande tjänst, en magasintjänst. De eh, finns bara i engelskspråkiga länder, eh, i USA, UK och Australien och de har mycket eh, mer begränsat mängd innehåll. Eh, men de möter vi ingen annanstans. Eh, så finns det lite andra tjänster, de har fokus på Asien, där är vi inte eller sådär och sen så så finns det lokala spelare, i, i Sverige har vi ju till exempel eh, Aller och Bonnier och Egmont har alla egna digitala tjänster. Eh, s, eh, ja. Det finns det, lite olika. olika. Lite olika. Ja. Och Vad är strategin för er? Är det, finns det ett behov av att öppna upp på fler marknader eller är det fortfarande ganska mycket eh, organisk tillväxt på de marknader ni är och kunna skala upp den? Jag skulle säga att det finns både och, för vi pratade om våra tillväxtstrategi för Hur ska ja. vi nå den här omsättningstillväxten? Eh, nya marknader är naturligtvis en viktig del i det, eh, men de, eh, de bidrar med tillväxten på lite längre sikt. Jag ska säga i, Inom de närmsta åren så är det framförallt existerande marknader. Vi har enorm potentiell potential kvar i de marknader vi redan är i idag. Tyskland har över 80 miljoner invånare. Ja. Så även om det är vår största marknad, så har vi en väldigt liten del naturligtvis. och eh, Sverige, UK och alla andra marknader. Så att, och där handlar det om en kombination av, det både eh, digital marknadsföring naturligtvis och varumärkesbyggande reklam. Eh, men det är också eh, allmänt jobba med kännedom om, om, om företeelsen, PR till exempel. Mm. Eh, och, eh, sen skulle jag vilja säga också att, Partnerships är en väldigt viktig eh, pelare i vår tillväxtstrategi, som jag pratar mycket om. Eh, vi har varit väldigt framgångsrika redan att eh, starta upp nya Partnerships med alla möjliga olika samarbetspartner både lokala och internationella. Vi jobbar med Ja, men med SJ, SAS, och Klarna, och Coop och ah, okay. Åhléns. Alltså, alltså alla möjliga. Typ för att få deras medlemssystem. Ja, precis. Vi jobbar med Lidl, vi jobbar med Revolut Bank, vi jobbar med Diet Coke. Ja. Och Då är det olika typer av, ändrat. vi är med som ett medlemserbjudande i deras medlemsklubbar till ja. exempel. Um, Telia jobbar vi med. Men allt som oftast är det ju för er, eh, man kan, ni kan rea bort eller ge bort tre månaders prova på period och så får ni in dem i systemet och ja. så ni konverterar dem. Precis. Det är ofta syftet antar jag, eller finns det andra syften? För det här är inte, de är inte content-skapande så mycket. Nej, men det, det är just det, det är, man får en enorm räckvidd. Ja. De har ju oftast många miljoner i sina databaser, så att vi blir, dels hjälper det eh, varumärkeskännedom, att bli liksom ett namn i varje hushåll. Eh, och, eh, sen är det ju också eh, naturligtvis en direkt förvärvskanal. Att få in eh, nya trial list som vi då kan visa dem hur fantastiskt det är och sen ja. så kan de gå över till betalande prenumeranter ja. så småningom. Ja. Och hur är det för er om ni nu har eh, prova på-period ja. på kunderna? Får, behöver ni ändå betala en kickback till förlagen så att säga, för det de läser? Eh, nej, det Men gör det vi inte. De det är när de månader. blir betalande prenumeranter. Nice. som vi gör ja. Men ofta är det ju så här att generell marknadsföring då kanske vi har en eller max två månader. Ja. Sen ibland när vi jobbar med vissa partners så kan de få erbjuda sina kunder lite mer beroende ja. på vilken marknad och så. Ah, okay. ja. det är. Det är ett tillväxtorienterat bolag. Ja. Det förstår man. Ju. Det är mycket fokus på att expandera utåt. Vad skulle du säga är, var skulle ni behöva jobba lite mer? Vart kanske det liksom, just nu behöver ni lägga lite extra tid och energi på att stärka er? Så att säga. Jag, kul att få höra, vad, ja. det är mycket som är bra, men vad är det där ni är lite svagare? Eh, jag vet inte om man ska säga det är svag, men just nu vi ser mycket potential i att fortsätta ja. vidareutveckla produkten. Det är ju så när man erbjuder en, en, en produkt så måste man fortsätta hela tiden och vidareutveckla den och göra den bättre och bättre. Eh, så när vi gjorde IPO så tog vi ju in eh, 450 miljoner svenska kronor och en del av det går ju till fortsatt marknadsföring naturligtvis och varumärkesbyggande, men en del av de pengarna går också nu till att anställa fler utvecklare. Ja. Vi har ingen brist på goda idéer, men eh, en del frågar mig vad är det största problemet. Eller så här, så är det, det är en utmaning att hela tiden liksom prioritera rätt, för vi har så många bra idéer och man vill göra allt, men man kan inte göra allt. Så att vi, vi anställer utvecklare, vi anställer um, data scientists till exempel, eh, och en del människor inom att jobba in med partnerskap. Vi har en fantastisk fin produkt, vi har användare som har använt produkten så många år. Vi har, Eh, I samband med IPO då, så eh, redovisade vi ju öppet att vi har en revenue retention efter fem år på över 50%. Eh, och Det är inte många prenumerationstjänster som kan skryta med det. Så Vår produkt är redan högt älskad av våra användare, men vi kan alltid bli bättre. Ja. Och till exempel då det här med att öka inslaget av kurering. Det kan vara både maskinell kurering, men det kan också vara human kurering, för att hjälpa läsaren att hitta ännu mer spännande innehåll. Ja, ah, men okay. ah, men det, det finns alltid grejer man kan jobba på. Fokus. Mm. Fokus på produktutveckling och ja. på partnerships eh, är det mycket just nu. V vad är en vanlig fråga som du får från investerare? Eller vad, eller vad skulle du säga är en vanlig missuppfattning som investerare har om bo alltså caset Readly som en investering? Ja, Det beror på vilken typ av investerare du ja. tänker på. Eh, när vi pratar i mindre möten med till exempel våra cornerstone-investerare eller större investerare som har vana att investera i ja. den här typen av verksamheter, så kanske det inte finns så mycket missuppfattningar. Jag tycker att de har rätt bra koll på vad det är som driver värde. Ja. Och den typen av frågor vi får handlar mycket om unit economics naturligtvis. Det här med revenue retention och så där. Ja. Och när vi kommer till privata investerare då? Ja, privata investerare, om man tittar på några missuppfattningar eller det jag tror folk kan förstå mer, det är det jag hur norm marknaden är. Ja. Den omsätter alltså mer än tre gånger så mycket som hela musikbranschen. Då uh, är det räknat alla magasin globalt? Globalt och annonsintäkter, men samtidigt så är det fortfarande ganska tidigt skede av digitalisering. Mm. Uh, och eftersom vi är, med, vi är uh, en av de första uh, pionjärerna inom den här branschen så har vi också uh, etablerat oss som en ledare. Så att vi är ledande i en tidig fas av digitalisering av en enorm bransch. Ja. Så det finns väldigt mycket potential kvar att växa. Ja. Uh, så men det den kommer vara några kvartal år bort? innan det visar svarta siffror, tänker jag. Och Den missuppfattningen kan ju en del privata Ja, det är det andra då och det är det här med lönsamhetsfrågan. Ja. Och Det är där jag, som jag pratat tidigare om att, och det är därför de institutionella eller mer så här Eh, investerarna som verkligen fokuserar på den här typen av teknikaktier. Eh, de tittar mycket på unit economics, de tittar inte på hur PNL P&L ut det här året, utan de vill veta när ni förvärvar eh, alla de här prenumeranterna, eh, finns det liksom en långsiktig lönsamhet i dem? Det är det de fokuserar på. Ja. Eh, så att för dem är det inga konstigheter. En del säger såhär, men ni borde investera mera. Ja. Varför växer ni inte? Liksom, ni borde, ni, tänk inte på lönsamhet nu Maria, Den ja. Det kan komma sen, nu ska du växa. Liksom. Varför så... gör ni inte det? <laughs> jo men Det handlar ju om en balans ja. naturligtvis. Och, men jag, jag märker också en skillnad i den svenska Har För ett antal år sedan så var det väldigt mycket tillväxtfokus på västkusten i USA. Där pratar man väldigt mycket om bara växa, växa, växa och snälla, bli inte lönsamma för fort. Ja, Klassiskt, eh, Silicon Valley bolag. Silicon Valley ja. Och sen ju längre österut du kom, ja. eh, då blir det mer och mer fokus vad är path to profitability? Varför är ni inte lönsamma? Så, så när man kom till UK, de låg någonstans i mitten, och så kom man till Sverige, och nu pratar jag kanske fyra år sedan eller något sånt där. Ja. Då var det en, en viss skepticism hos en del kring bolag som, som hade den här profilen som vi har. Eh, men där nu när vi gjorde IPO med Readly så tror jag att eh, intresset för och förståelse för den här typen av värden, hur man bygger värde på det här sättet har definitivt ökat hos eh, svenska investerarecommunityt också. Ja, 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 men jag delar faktiskt den uppfattningen lite av att ja, Silicon Valley är ju lite speciellt. Där är det väldigt mycket tech-startup och det är väldigt mycket fokus på just tillväxt, tillväxt, tillväxt. Ja. Eh, och det, det får kosta vad det kostar. Eh, och det är, det, nu, har jag, nu är inte jag så bekant med det, men det känns som att det är väldigt mycket mer VC-driven. Att det är liksom, Man satsar på alla möjliga, alltså venture capital eh, och sen är det något som flyger. Medan svenskar gillar lite mer industri och lite mer så där, mm. visa svarta siffror. Sen är det ju, nu kanske man upplever lite att vi befinner oss i ett fas där, så här, vart ska räntan framöver? Ja. Uh, nu har räntan bara gått ner mm. och det har gjort det billigt att just bedriva tillväxt. Mm. För, för kostnaden för kapital är ganska låg. Mm. Nu funderar man på, kommer kostnaden för kapital bli mycket högre? Mm. För, och Det vet vi ju inte vad som ska hända med räntan. Nej. Den är låg och den kommer säkert vara låg ett tag till, mm. men någon gång ska den säkert upp. Mm. Och Det är väl det som har gjort att det är lite sådär i närtid just tillväxtorienterade bolag. Men vi är ju en verklig inkubator här i Sverige för fantastiska teknikbolag. Så att jag, jag tycker att det, det är också den här diskussionen liksom att behålla någon form av svenskt ägande i svenska bolag. Så att jag, jag tänker mer, inte så mycket på räntan, jag tänker på liksom hur eh, finansierar vi och hur äger vi våra fantastiskt fina teknikbolag och vidareutvecklar dem, så Sverige får fortsätta vara den här fina så här, inkubatorn och liksom ledande inom innovation och teknik globalt, som det är idag. Ja. Eh, så på det sättet så blir jag ju väldigt glad över att att den typen av bolag attraherar mycket kapital. Samma här, att det bibehålls svenska bolag på svenska börsen. Ja. Jag är glad att ni inte gjorde en Spotify och noterade er i New York istället. Som de gjorde, men, ja. för de är ett svenskt bolag, man vill ju liksom ah, gå till jo, men De har lite ja. annan profil också. De, så är det, så ja. är det. Och lite större. Ja. Äh, lite större, så så äh, än så länge. Äh, än precis. Så länge. Ja. Precis. Nej, men en annan ja. sak apropå det här med eh, missuppfattningar, eller rädslor eller oro hos en del. Det handlar ju om det som hände kring IPOn, att Aller och Bonnier sa upp avtalen, och att man blir orolig för hur sårbar är Ridley, Är vår affärsmodell med att vara content-tjänst, utan eget innehåll, är det en robust affärsmodell? och Där tycker jag att man ska tänka på vilken skala vi har. Mm. Första året, då är, det klart att då är man ju mycket mer sårbar, men nu finns vi 11 marknader, och flera kommer med 900 förlag. Vi står inte och faller med enskilda förlag idag. Vi har så pass mycket intressant innehåll för alla i alla länder, så att jag tycker att vi verkligen har bevisat affärsmodellen. och Vi gjorde ju mycket beräkningar då, när Aller och Bonnier, när det var lite Eh, diskussioner där kan avtal och så. och eh, kom fram till att det har ingen större effekt på, mm. på hela Readlys intjänandeförmåga och affär. Ja. Ja. Sen vill så... jag inte förlora några förlag, så att jag vill inte låta här Nej, men... arrogant på något sätt, men det är viktigt att förstå det. Ja. Ja. Grundaffären och den plattformen och den räckvidden och antalet användare ja. ligger ändå som en ganska bra bas. Mm. Och sen då på sikt, om ni kan öka på antal Readly exklusiv mm. innehåll på sikt kanske eh, kurera eller skapa eget innehåll. Ja, beroende på vart intresset finns. Men, men det, det finns mycket mer där än enskilda förlag, det, det förstår man ju också. Sen är... Och vad sa du nu? Tyskland är den största, Sverige ja. och Holland är de andra. UK. U Sverige UK. UK. Ja. Det. Ja. Mm. och UK. De tre marknaderna totalt står för ungefär hälften av omsättningen. Nej, mer. Jag tror 16 kommer från de andra marknaderna i första kvartalet i år. Ah, okay. men, men där tycker jag också att, när jag började för två år sedan, ja. den här lilla, jag ser framför mig den här pie-charten vi har, där vi visar hur mycket vi omsätter i olika länder. Och Den här pie-charten som heter Rest of World, den stod för 5 för, för två år sedan. Idag är vi uppe i 16 ja. Eh, så att vi växer ju snabbt i alla våra marknader och blir eh, successivt eh, mindre och mindre eh, exponerade för vad som händer i enskilda marknader. Mm. Så att det är inte nog med att vi har en väldigt så här, bredd och djup i vårt content, rent numerärt på förlagssidan. Det är också var omsättningen kommer ifrån. Eh, den dynamiken och, eh, håller på att utvecklas också. Ja, ja just det. Otroligt spännande. Det, det, det känns som att vi skulle kunna prata Readly uh, en ganska lång stund. Det, det är ett ämne som ligger varmt om hjärtat. Uh, Maria, stort tack för att du var med. Ah, här. Tack för på att det. jag fick komma hit. Och till er lyssnare, vi ses och hörs som vanligt nästa vecka.